allihopa? Går ni bra? Okej. Jag går bra också, tack att ni frågar faktiskt. Så förra veckan, det var min första gång här i Sverige på svenska. Och det gick ganska bra, men det var lite som min första gång i Schengen också. Jag var lite för snabbt, så jag kom på målet jättesnabbt. Efter en minut, det var klart. Nej, jag ljuger faktiskt. En av dem var klart efter 10 sekunder bara. Och jag pratade inte om förra veckan. Och jag ska alltid komma ihåg vad sagt min flickvän på den tiden. Hon sagt, jag förstår inte när jag tittar romantisk film, det ser ut att det tar lite längre tid och det är mer intens. Och jag har sagt att det är därför att vi kallar den en film, för att det inte är på riktigt. Ja, prata om sex och sådär. Jag har en kompis, jag tror att han dejtar en tjej. Han träffar henne varje gång, han bjuder henne på restaurang, de går på museum och sådär, allt möjligt. Men de är inte tillsammans. Och förra gången de var på fika tillsammans. Och de tog kaffe också där. Och hon tittade honom och frågade... Jag undrar någonting. Jag smakar fita. Vem frågade den faktiskt? Jag tror att det var en meddelande. Eller hur? Vad tänker ni? Det är lite konstigt. Annars, jag har en fråga. Kan ni gissa varifrån kommer jag? Nej, det skulle bli farligt faktiskt. Lite mera norrut. Schweiz. Belgien. Nej, mera norrut. Amsterdam. Nederländerna, Holland. Nej, Sverige. Vem sagt Sverige? Jag har rätt. Jag är svensk faktiskt. Min föräldrar är svensk, men de pratar inte svenska med mig. Men de ger mig en riktigt svenska namn. Kan ni prova att hitta vad det är jag faktiskt? Björn. Andreas. Jag ska hjälpa lite. Jag heter Daniel Mats Niklas Bengtsson. Har ni redan hört en mer svensk namn än den? Jag tror inte faktiskt. Jag tror att de tänkte att det skulle bli lite exotiskt att det är sådär i Frankrike faktiskt. Och inte pratar svenska med mig. Och i Frankrike det var inte så farligt att inte prata svenska. Ändå om det var lite konstigt. Jag kan inte räkna hur många gånger jag har folk som kom till mig och sagt jag såg den konstiga ordet på Ikea. Kan du översätta vad betyder det? Och jag svarade, ja jag kan, det betyder knulla din mamma. Jag var trött om den frågan hela tiden för att innan Ibrahimovic vi kände bara Sverige för Ikea faktiskt. Och jag vet inte om ni känner lite franska politik. Lite grann. Känner ni en man som heter Erik Zemmour? Ja. Vem känner? Det är en man som det är en politik tror jag. Eller han tror i alla fall att han är politik. Jag vet inte om han är på riktigt. Och han är en surikaturud och han är en skitfågel. Han är misogyn, homofob, allt möjligt. Och för honom jag ger en exempel av integration. För att han tänker att om du bor i Frankrike du måste ha en franska namnet. Om du bor i Sverige du måste ha en svenska namnet. Så en gång han var på en TV-show och det var en franska tjej som var där som heter Absatoussi. Och för honom det var inte normalt. Han sagt, ditt namn är inte fransk, du kan inte bli franska, du måste åka tillbaka i Senegal. Så nu jag vill fråga till honom om han tror att det är lätt att ha mitt namn och bor i Sverige. Tror ni att det är lätt? Nej, det är inte lätt. Till exempel, när jag flyttade dit, Skatteverket ringde mig, tror jag, eller Skatteverket. Och de frågade, kan vi prata med Daniel Bengtsson? Jag sagt, ja, det är jag. Och jag kunde känna att han var inte säker. Så han frågade mitt personnummer, så jag började ge till honom och ta bla bla.
Och sen han frågade igen, kan jag prata med Daniel Bengtsson? Och jag sagt, det är fortfarande jag. Och han sagt, jag vill inte prata med Daniel Dupont, jag vill prata med Daniel Bengtsson. Jag visste inte att svenskarna kunde göra den typen av skoja faktiskt. Men ibland nu jag använder han skoja faktiskt. För att jag vet inte om ni har samma problem, men i Sverige jag har mycket spam hela tiden med telefon. Många säljare som ringer mig typ 3-4 gånger per dag. Och de vill inte avsluta när jag säger nej, jag vill inte köpa någonting. De vill inte avsluta. Så nu jag säger, désolé, je m'appelle Daniel Dupont, je ne parle pas suédois ni anglais. Jag visste inte om jag skulle komma idag för att igår jag fick en grej, det kan hända bara till mig faktiskt. Jag var i sjukhus till klockan 2 idag. För att igår jag fick en konstigt problem, jag fick en problem med min testikul. Så jag gick i sjukhus och jag vet inte hur många gånger, jag tror att jag hade aldrig visat min penis så många gånger till tjejerna. Jag tror att 20 tjejerna tittade min penis, det var lite konstigt och i början jag var lite blyg, så jag var lite sådär, nej jag vill inte visa. Och sen de har gett mig mycket morfin för att jag hade jätteont, så sen med hjälp av morfin, jag ville bara visa hela tiden min penis. Och det var en tjej som kom i rummet och jag tänkte att hon kom också igen för att titta min testikul. Så jag var redo, jag började att visa den. Och sen hon säger, ursäkta, jag kom bara först till det där rummet. Så jag tror att hon använder hashtag MeToo för mig. Okej, det är klart för mig. Tack så mycket. Bra! Daniel Bengtsson! Jag förstår det här. Vilken härlig... Så hej allihopa! Idag jag har gjort en ny uppträda på Big Ben. Det var lite mindre folk än förra gången, men det var ändå superskönt och supercoolt. Det var lite konstigt för mig och på en sätt lite svårt för att jag var på sjukhuset till klockan 1 ungefär idag. Så på en sätt jag kom direkt efter sjukhus till Big Ben, men det var ändå superroligt och jag är superglad att jag gjorde den och det gick ganska bra. Men igen, jag glömde några skämt, så till exempel när jag pratade om fitta, jag ville säga att om det skulle bli till mig att hon frågade den, jag skulle svara att ibland det kan, eller inte ibland, det kan smaka som musslor, någonting sådär. Men jag ska göra bättre nästa gång. Och jag vill också prata om ibland några ord för att jag pratar 4 språk, så ibland jag kan blanda ihop språket och ibland det kan bli superkonstigt. Till exempel jag har en skämt om runka, men ni ska se den på en andra video. Så jag vill också börja att kommunicera mer om min komedigrej också där, så snälla följa mig på YouTube och på Instagram, och jag ska börja att kommunicera mer och göra mera grejer. Tack så mycket, ha det så bra, hej då!